Susan! Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Jag hoppas ni inte har blivit alldeles förvirrade över vad min YouTube-kanal har för sig. Med alla engelska videos som jag lägger upp och alltihopa. Men jag har väldigt kul och det är väl allt som har betydelse. Men i alla fall, det här är ju Annikas liv och det här är inte Annika. Här är Annika. Okej, de står och tittar på den här busken. Tänk att vi nyss hade myspys i den här busken, hörru. Ja, så Annika är väldigt kissnödig och trött. Det kunde man ju förvänta sig. Vad är det här för någonting? Småprata med härna. Undrar om Annika har något knark på sig. Har jag alls... Oj, det var länge sedan jag spelade. Jag har ändrat tillbaka mitt spel i alla fall till svenska. Jag kommer att ändra det fram och tillbaka. Även fast det tar typ en kvart att ändra. Men det gör ingenting. Vad tänkte jag göra egentligen? Jo, just det. Det vi ska göra är att gå in i settings och kolla hur det står till här. Vi ska ha normala polisarrests. Vad händer nu då? Nu har hon väldigt obekväm helt plötsligt. Jag stod ju bara här. Vi har average quality. Oh, vi har en high quality. Så den skulle vi ju kunna spe ut om jag säger... Ja just det, de var mitt inne i ett myspys. Så det går, när man sparar så hoppar de ut. Eller? Ja. Vem vet, de håller på i alla fall. Gödsla. Men alltså, varför vill alla mina simmar hellre gå och gödsla såna här än att gå på riktiga toaletter? För jag tror att de mår bättre om de går på riktiga toaletter. Oj, gör graviditetstest. Okej, okay. Ja, det var ju ingenting som jag hade räknat med om hon skulle bli gravid eller sådär. Men ja, okej. Okay. Vi får väl se om hon är det då. Nej, inte hon gravid heller. Ja, kom igen. Vi har redan sett det här. Undrar om det var bra myspys. Hon är ledsen för att hon har förlorat en vän. Jaha. Men vad det då? Ja, det kanske var en av alla de där joggarna som dog. Jag har installerat en mod som gör att inte de ska dö så mycket. Vad högt mitt spel är. Det går inte för sig. Jag ska se hur det... Just det, som sagt. Jag har installerat en mod som gör att om man har på sig träningskläder så är man lika immun mot kyla som vinterkläder eftersom man antagligen... Varför gick inte du och kissade nu då? Eftersom man antagligen håller på och rör på sig och antagligen är varm. Eller ska vi göra ett graviditetstest? Men hon kan inte... Jag tror inte hon är gravid. Jag tror... Va? Nej, hon vill inte gå där, nej. Nej. Här är i alla fall Hanna. Okej, nu var det för tyst istället så... Och hon vill kanske köpa lite droger. Average quality. Oj, vi kanske skulle ta och kolla att det inte är några släktingar eller någonting runt. Men Annika bryr sig inte om ifall några icke-släktingar ser henne. Men herregud, mitt spel. Alltså, vad är det för fel på mitt spel så att det blir så här? Hon struntar i och kissar och jag bryr mig inte. Det kanske är därför hon vill gå i busken, för det går ändå inte annars. Ja du, vem vet. Nu vill Annika i alla fall bara stå här rakt upp och ner och inte göra någonting vettigt. Nähä, hallå Annika, varför står du bara där? Hallå. Jag blir lite ledsen på när spelet är så här, för det så här ska det liksom inte vara. Tänker du gå någonstans eller? Nähä, ja nu går det. Gå och kissa så du inte kissar på dig bland alla folk. Oj, här är någon polis. Ja. Just det, förr så gjorde vi ju så att vi sålde till okända människor och sen om det visade sig att de var poliser, vilket de aldrig gjorde, vilken tur vi hade, så skulle vi åka fast. Men nu gör vi istället så att vi kör enligt den här modden, Base Mental Drugs, som har ett val för er att ja, man kan åka fast. Okej, Magdalena är tydligen på permission. För att hon har ju fått livstidsfängelse som ni kanske minns eftersom hon dödade deras bror. Så att hon borde inte vara här alls. Men hon kanske har gått uppförande eller någonting sånt. Annika passar på att svimma här borta. Vi kanske skulle ta och åka hem med henne och vovsingen. För att det här verkar inte alls gå så bra. Vi gör det. Så slipper vi vänta på att hon vaknar också. Hahaha. I'm evil.
Ja, just det. Och sen så är det ju så att jag har fått upprepade kommentarer på mina förinspelade videos, så jag kunde inte göra någonting åt det då. Från Elhol, tror jag att jag ska uttala ditt namn. Om att Annika borde vara sugen på att testa droger. Och ja, okej. Okay. Det är tjatat så. Men det som har stoppat mig liksom, det är att vi tar med hunden hem. Det är farligt med droger. Man kan bli beroende och man kan råka ta för mycket och då kan man faktiskt dö. Så det är därför inte jag har velat göra det, för att då kan ju Annika dö och det vill vi ju inte. Men hon är inte på en speciellt glad plats nu, om man säger. Hon saknar sina ungar, även fast hon typ inte ens vill ha dem här för att de var liksom jobbiga att ta hand om, så hon vet inte riktigt vad hon ska göra och hon har ett inre driv av att liksom hon vill gå och ta alkohol eller någonting för att få bort den här smärtan inuti henne som bara finns där, som någon form av obalans i hjärnan. Ja, just det, här har vi ju minsann det där. Så Annika har hittat. Vad skulle hon göra? Jag har hon tittat. Jag trodde det var någonting man kunde gräva upp. Mario vill träffa. Men vi har ju precis åkt hem. Okej. Kan vi lämna hunden hemma då? Nu är det ju så här att nu måste jag komma ihåg alla regler. Och reglerna säger att om någon ringer och vill prata eller vill träffa Annika, och speciellt om de vill ut och festa, då säger inte Annika nej, utan hon går dit. Så hon är trött som tusan. Fick hon någonsin kissa eller? Jag tror inte det. Ja, lite kanske. Så att, okej. Eftersom hon är så trött så kanske hon kanske tar den här av hög kvalitet och öppnar den. Just det, för det är en hel, nu har hon kokain här. Och ja, varför kan jag inte klicka här? Hur går det till egentligen? Men vad är det nu? Är hon gravid eller? Ja, det kan inte hjälpas, om man säger så. Enable autonomous drug use for this sim. Okej, okay, så vi gör så. Och händer det så händer det. Hon har droger nu. Och hon kan ta dem. Jag vill ju inte det. Men, och så är det därför jag stålar lite också. Minsta lilla motgång. Så nej, det går inte. Okej, okay, så hon tänkte gå direkt och ta dessa droger. Och nej, toaletten ser henne. Ja, det är sånt som händer. Okej. Okay. This is not good, guys. Alltså, det här är inte vad jag ville se åt Annika. Det är inte det. Men det, alltså, ni har rätt att det är logiskt att hon känner så här, jag går omkring med det här mirakelpulvret och hon har ju pratat gott om det till dem hon säljer till en hel del, om man säger. Så nu tänker hon beställa en drink. Så att hon känner så här, varför inte testa? Alltså, hur illa kan det vara? Ingen av mina klienter har ju dött eller något sånt, så det är väl ingen fara. Jaha, och varför inte ta ännu mer? Eller vad gör hon? Eller är det bara, jag tror, Okej. Hon tog igen och ni ser, då fick man lite. Vad gör du här? Blake. Vem är Blake? I don't remember you. Det är nog en väldigt avlägsen släkting. Jag kommer inte ihåg henne. Så det är som det. Okej, nu ska hon naturligtvis. Vilka snygga vingar, hörru. Ja, just det, de tankade jag hem för en helt annan save. Och det är en mössa, tror jag. Men visst är de fina. Så, ja, där var de. Så att hon bara cosplayar lite grann, säger vi. För this is not that kind of save, I think. Eller ska vi typ låtsas att vi har älvor och grejer? I don't know. Hon är ju trött. Hon behöver kissa igen. Okej, men gå och kissa då. Vad bra det går. Var är den där luriga Mayra som bjöd oss hit då? Det vet vi inte. Jag hörde att du och Theon börjat dejta. Grattis till din nya pojkvän. Well, girl, I'm so over it. Liksom. Är hon det? Vad tycker hon egentligen?
Alltså, hon hade ju snufs med den här Dillon då. Men det är ju Theon hon gillar mest, tydligen. Okej. Vi lär ju sälja de här drogerna om vi ska lyckas flytta... Move this product, liksom. Okej. Just det. Nu kommer jag ihåg. Man måste ju vara vän med dem. Vi låtsas att hon inte såg någonting, tror jag. Jag vet inte riktigt vad som händer om ens släktingar ser en... att ta droger och sådär, men de kanske gör någon så här intervention eller någonting sånt. Stackars vovsingen, vad är det för fel på vovsingen? Vi får ju ta hit vovsingen. Här är Kajsa, hette hon, va? Jajamän. Kajsa! Hej, hej! Så vi kan ju fråga, vad är det som är fel? Efter att vi har pratat med den här sympatiska kvinnan här. Det är väldigt viktigt. Savannah McCollum. Okej. Men vi kanske måste ge lite mat till vovsingen. Något sånt. Hade vi? Men, alltså, jag förväntar mig liksom att det står här uppe vad som är fel. Men det gör det inte. Så vem vet vad som är fel med den här? Vi kan ta oss Instagram det här husdjuret. Oj, nu är det minsann dags för jobbet. Jaha, hon har inte frågat än. Men vad gjorde hon då? Ja, det är ju ingen som vet. Okej, men vi kan vänta lite grann med att gå till jobbet då. Okej, du får sluta prata med den där, för det var bråttom nu. Jag hade inte koll på att hon skulle jobba ju. Dags för jobbet. Nu. Ja, sluta prata med de här och ta reda på vad som är fel med din hund. Du kanske måste ge... Kajsa är hungrig såklart. Of course. Då ska vi se. Djurvård. Men kan vi inte ge... En god bit. Ge en stor god bit. Ja, just det, för hon är storätare, så hon äter dubbelt så mycket som andra hundar minsann. Så hon är dyr i drift. Mm. Ge henne en trevlig full matskål. Nej, vi kommer ta kort på henne först. Åh, jag kan inte zooma in mer. Jag vill zooma in mer. Okej. Där. Kajsa i stan. Bredvid Annikas fötter. Vad viktigt att få med skorna. De var fina. Eller hur? Okej, nu kommer Annika alltså att gå till sitt jobb som väldigt seriös musiker och vara alldeles hög då. Cooked up. Annika har tagit droger. Hon älskar att dricka också. Så allting är fantastiskt, men hon är väldigt ledsen fortfarande, så det är inte bra med Annika. Men nu kommer inte fler joggare dö i alla fall. Så det är tur. Okej, Perla Valentin födde en flicka. Det är fint att det blir nya simmar i världen. Gå och jobba. Just det, då åker man automatiskt hem. Det är bra. Buset misslyckades. Vilken katastrof. Annikas arbetskamrat, jag läste det där, hittade kletleran innan, vad står det, kletleran? Innan sitt framträdande och förstörde buset helt. Ja, attans då. Vad är det som händer här? Jag hörde att du blivit vän med Theon Cotred. Han är ganska cool. Okej. Så de är vänner också. Det är inga högtider pågående här. Men vad är det här för något då? TV-säsongspremiär från 6 till 2. Jaha. Det är stor premiär för ett nytt TV-program idag. Glöm inte att titta på det för att slippa spoilers från andra simmar. Och det är så sant. Om man inte tittar på TV-programmen direkt så riskerar man faktiskt spoilers. Och man får ju, ibland så tycker jag så här, när jag har sett dem i tid, då tycker jag att man får skylla sig själv. Men när, när det är jag som inte har sett det, då tycker jag att alla borde sluta spoila. Och skynda dig och gå och sov, Annika, innan någon galning ringer dig igen. Kajsa har minsann växt upp från valp till vuxen hund. Nu kan hon simma, klättra i trappor, gå på promenader och börja lära sig trick. Om hon inte blir steriliserad kan hon även para sig med andra hundar. Hurra för Kajsa. Var inte hon steriliserad? Jag kommer inte ihåg. Ja, kolla. Det här är alltså nästan exakt en sån hund som jag tänkte att Annika skulle ha. Men vilka små öron hon har. Oh, this is so perfect. Fast jag, alltså det enda jag tänkte på när jag tänkte på en hund till Annika, det var typ en sån här hund. Men lite ljusare typ. Åh, Kajsa, du är så fin. Hej. Vad tänker du göra nu idag? Åh, gud, vilken gullig hund.
Jag är så glad. Ah, och det här, alltså, är det här den första hunden jag ordentligt har? Nej, jag tror jag har haft små hundar, men det är den första stora hunden faktiskt som jag lyckats skaffa. Och det vill jag verkligen ha åt Annika. Åh, vad bra. Okej, alla sover. Det här är så bra. Gå och kissa med dig. Åh, vad vackra klubbmedlemmar. Okej, jättebra. Vad är vi med i för klubbar egentligen? Det är bro girls som bara är för att typ Annika är en brosim, har jag för mig. Ja, det måste hon vara, annars kan hon inte vara med här. Och sen är det ju Lifehackers och Mayhem. Så hon har ingen... Och Mayhem är det ju Bessie som leder. Men så hon har ingen klubb för att liksom sälja. Men kanske Bro Girls är en bra klubb för att sälja skit. Höll jag på att säga. I don't know. Oh, herregud. Just det. En grej i det här spelet är ju faktiskt att vi har det här himla lånet. Det har blivit tisdag och Annika har gett upp helt. Vad har hon för relation till Bessie egentligen? Jag hade henne ju där i klubben. Vi kan ju bara gå till klubben. Det är mycket lättare att hitta Bessie där. Titta här. Hon är vän. Inte god vän och inte BFF. Så det finns en regel. Nu ska vi se. Var är nu igen? Då är räntan 10%. Har jag för mig? Var det så? Nej, vänta. Den är 0% ifall man är bästa vänner. Alltså BFF. Och så då är den 1%. Okej, jag får ju kolla vad sjutton jag skrev. Jag har skrivit ner det där. I ett Google-dokument. Det står ju även i beskrivningen, så ni kan ju bara scrolla ner och kolla hur fel jag har. Hur kan jag glömt det här? Nu ska vi se, lite regler ska stå någonstans här. Om någon ringer, låneregler, startränta 10%. Öka lånet varje dag. Okej, om man är vän med långivaren får man sänka räntan till 5%. Ja, men så här är det. Så den är fortfarande kvar på 5%. Okej, så vi ska öka den med 5% eftersom vi fortfarande faktiskt är vän med Bessie, även fast vi hatar henne egentligen för hon har snott våran karl. Himla typ. Då kommer den ha varit ändrad på tisdagen. Och just det. Om den går upp till 100% då kommer Bessie försöka göra någonting eller 100 000. Jag är lite snurrig just nu. Nej, nej. Gånger 1,05. Då får vi så här många pengar. Kopiera. Men vet ni vad som har hänt? Igår kväll och nu på morgonen så har det regnat här i våran riktiga köttvärld. Så det är ju fantastiskt bra. 75 000 simoleons är Annika skyldig Bessie och hon har helt bara, nej men jag struntar i det där för liksom, vem bryr sig? Och det är tydligen ingen som städar heller. Annika går runt här i sin pyjamas och vill inte gå någonstans egentligen. I'm so lonely. Och Kajsa behöver prutta. Så det, hallå, okej, be att uträtta behov. Måste man ta ut dem först? Om man inte gör det, går de och pruttar inomhus då? Det får vi se nu. Hej. Kajsa, du måste bajsa. Då kommer vi få en bajsklutt som vi kan plocka upp och använda till den här. Jag undrar om vi ska göra det. Okej, nej hon går ut. Det var ju vänligt av henne. Hon går ut precis utanför. Oj, det är kallt ute. Okej. Vad ska du göra nu då? Ja, hon har kissat. Det kan vi stampa i om vi vill, för det är kul att stampa i hundkiss. Oh dear God. Om man inte plockar upp de här så kan man råka kliva i dem, så det vill vi inte göra. Var ska du nu då? Ska vi ge lite mat till Kajsa? Nah. Lär känna Kajsa kanske. Hur bra relation har vi till Kajsa? Det är ganska bra. Hon är självständig, matvrak och en snokare. Så att vi borde kunna säga åt henne att gå iväg och jag tänker så här att jag vill skicka iväg henne och leta efter någonting. Där, vad var det? Men försvann bara den handlingen. Det går så dåligt. Tröstande kram. Vad ska man ha en hund till? Okej, nu klädde Annika upp sig. Åh, kolla. Jag har i alla fall min hund liksom. Även fast allting är skräpigt och dåligt. Åh.
Det här blir ingen bra bild. Texturen på den här bosingen är ingen vidare. Ah, ja. Så där. Vad gulligt. Okej, okay, Annika är fortfarande väldigt trött. Men ja, jag vet. Gå och sök. Sök, boven. Ge mig en present. Det kommer att bli bra. Undrar om Annika vill ha bin. Jag vill ha bin. Det känns inte riktigt som hennes grej faktiskt. Vad har hänt här? Feeling the love. Okej, nu vart hon så här flörtig och sånt där. Men hon får ju gå och tvätta sig. Och sen sova. Okej. Bär hon runt på någonting onödigt? Vad är det här? Liksom, vad är det här? Aha, det var minsann någonting. Undrar om vi kan göra någonting med det här på. En overifierad amerikansk vas. Skicka iväg för verifiering. Det tänker jag inte göra. Det kostar ju pengar. Men hallå, hur dåligt tvättar du dig? Du är fortfarande smutsig ju. Hallå? Varför? Why? Ingen vet varför. Men okej, vi kan verifiera den där då. Kanske. Åh nej. Jaha, nu går det dåligt här. Nu kommer hon ner liksom. Det är inte bra. Okej, så då vi... Men vi har ju mer droger, så vi kan göra mer droger. Det är ingen fara. Okej, vi sover i badkaret en liten stund. Här ligger det minsann en klädhög. Ja, okej. Ta med till tvättkorg. Den är minsann full. Så, okej. Varför går det inte? Är det för att hon sover? Vem vet? Lägger den här borta. Kanske det... Nej. Ja, då lägger vi tillbaka den. Ordning ska det vara. Det var här den hamnade. Nu ska den vara där. Här är det minsann vikta kläder som är rena och torra. De kan vi ju lägga undan. Fast det känns så... Okej, vi låter henne inte göra det. Om hon gör det själv så kan hon göra det. Men just nu så känns det som att Annika tar inte hand om vare sig sig själv eller huset. Jag hoppas hon tar hand om hunden liksom. Men den är nog inte så jobbig att ta hand om. Men vi kan ju fylla den här skålen. Det är viktigt. Så att inte hunden blir jättehungrig. Och då får vi nog... göra det först. Jag skulle vilja att man bara kunde dra i handlingarna här och flytta dem till den ordning man vill ha dem. Så att man kunde liksom bara, jag kom på att jag ska göra det här först. För den här kön jag gjort. Hittar du något, Kajsa? Hon var nu luktar under soffan. Mysigt. Ja, ren misär. Fast, alltså, ja, det känns som att det kunde vara miserablare. I don't know. Men Annika har ju inte så mycket pengar. Undrar om hon behöver... Oj, hon behöver betala räkningar också. Annars kommer de stänga av strömmen och vattnet och allt möjligt. Det är inte bra. Not good. Men ja, vad gör man? Nu var det en tvättbjörn som födde en pojke, minsann. Ja. Alltså, nu är det så här att tiden börjar ta slut för det här avsnittet. Men jag tycker liksom inte har hänt så mycket. Förutom att... Annika går runt och verkligen beter sig som att hon är gravid. Det var inte i mina planer. Det var inte vad jag hade tänkt att hon skulle bli. Men det kan ju hända. Tror ni att hon behåller det i så fall om hon nu är gravid? Vi kan göra så här att vi gör ett graviditetstest i nästa avsnitt. Och så tills dess får vi helt enkelt undra. Åh, den här lilla flickan är blöt. Åh, och ledsen. Stackars du. Okej, ja just det. Vet du vad man kan göra? Det här är liksom så här lite konstigt. Men jag tror att det finns... Visst installerar det? Nu ska vi se. Kolla, Foster Home Network. Little Miss Sam har gjort en grej minsann. Vi gör det först. Jag vill se hur det funkar. För hon har gjort en fosterhems app. Och jag menar Annika, hon var ju ett fosterbarn. Fosterhemsbarn. Nästan hela sin uppväxt. Och hon känner nog att hon skulle vilja göra en insats. Nu är det så här att jag frågade om man kunde få en existerande sim som fosterbarn. Men det gick minsann inte. Men det gör ingenting. Oj, vad hände här nu då? Saker. Oj, vad många val det fanns här. Register at Foster Home Network for Foster Kids as a part of unregister. Check the Foster Home Network for Foster Kids. Eller registrera Foster Home Network for Foster Pets. Oj, vad mycket grejer. Check the Foster Home Network for potential applications of an adoption. What?
Shaking your our network system if a potential application of an adoption is currently in search of a new family member. What? Så om man har en unge kan man liksom adoptera bort den? Oh dear god, det tycker inte jag vi ska göra. Eller? Men vad är det här? You freely and willingly offer to foster a toddler, child or teen in your home. Det kan vi göra, men man kan också göra det här då. Check our network if a kid is currently in need of a foster home service only available måndag till lördag mellan 8 och 7. Så inte nu då, antar jag. Men det här måste vi kunna göra. Då ringer de ifall det behövs någon. Jag vill ju se om vi kunde liksom order ourselves a kid, typ. Så vi provar det. Oh, jag vill ju läsa det här ju. Efter en noggrann analys har Annika avgjort att den här artefakten är äkta. Med vidare analys kan Annika fortsätta att finslipa sin färdighet. Okej, men den där kan vi inte göra någonting med. Så den kan vi lägga i korridoren. Här. check the foster home network for foster kids. Jag tror inte vi kan göra det där. Oh dear. Ellen was foster system network. We have a toddler in need of a foster home. Are you available to take care of the kid? Borde vi? Vi gör det. Annika känner sig ensam. Det här är inte en bra idé, hörni. Det är alltså, bad advice. Oj, nu blev det också julafton. Jaha, då kan Annika tillbaka där. Ja, checka det här! En liten toddler. Men vi har ju alla grejer vi behöver i Nicoles och Tilo och Felias rum. Så att det är liksom, vi behöver inte köpa någonting i alla fall. Vi har en sån här barnstol och allt möjligt. It's fine. Men nu är det liksom julafton så vi ska ju... Vi har bjudit in våra släktingar minsann. Okej, det får lite dåligt plats här. Så vi tar bort den där. Så här. Så vi behöver pile of gifts också. Vi köper en liten bara. Ska vi sätta den vid julgranen? Jag vet inte. Jag ställer den där. Det blir bra. Så. Jag tror att det är allt vi behöver. Vi har ju den här högen med såna där grejer. Så där, det blir jättefint. Det är julafton imorgon och Annika har precis plockat hem. Vem är det här? Lollis. Lolly Stamper. Hello. Lolly. Okej. Welcome into foster home. Okej. Okay. Allting är ju på engelska för att modden inte är översatt. Ja. Men det är okej. Okay. Hej. Ja. Oh my god. Det här är liksom... Okej. Okay. Ja. Det har varit mycket nyheter på en gång. Fosterhemsbarn och en graviditet. Ja, så nu behöver vi fundera till nästa avsnitt ifall Annika ska behålla den ungen också. Hon ser inte helt lycklig ut över det här. Och hon har precis börjat ta droger. Det var inte så himla jättesmart. Ja, men... Så alltså, det här kommer ju gå åt skogen, alltså rent ut sagt. Och liksom, bara så att ingen missförstår någonting så förespråkar jag inte droganvändande eller säljande av det här. Utan låt det vara och typ lek med det i spelet om du vill, men ingen annanstans. Okej, okay. Så ha det bra så länge och tills nästa gång vi ses så får ni ha det så bra, det sa jag redan. Men ja, hej då!